Nu ska jag visa hur man gör en egen graffitibild med hjälp av en sida som heter graffiticreator.net. Så vi börjar med att öppna vår webbläsare. Och sen så tar vi fram en ny flik och vi skriver graffiticreator.net. Då kommer vi till en sida som ser ut så här. Om vi scrollar ner lite grann här så ser ni olika font, alltså olika utseenden på bokstäver. Så här har vi några exempel. Sen här nere så finns det ännu fler. Så antingen så trycker man på load font där, eller så trycker man till exempel på en av de här. Då kommer det upp en ruta. Och då scrollar vi ner. Sen så skriver ni in namnet på er tagg här. Så jag kanske vill att min tagg ska vara snap. Så skriver jag snap och create. Sådär. Sen så vill jag att i det här läget så ska er bild vara svartvit. Ni ska inte lägga till en massa saker utan de ska vara tomma bokstäverna. Det jag vill att ni ska göra det är att ni kollar så att ni får bakgrunden så den också är vit. Sådär. Man kan ta tag i de här och flytta runt om man vill. Man kan även ändra hur breda och hur höga de är. Och man kan rotera dem. De snurrar så. Testa gärna olika fonts innan ni bestämmer vilken ni tycker är snyggast. Sen när jag är nöjd och glad här med min graffiti så ska vi spara ner den. Och då så finns det en tangent nere i vänstra hörnet som det står FN på. Med orangea bokstäver. Då håller ni inne den. Och sen uppe i högra hörnet så finns det en som det står print screen eller print skr på. Så håll ner båda de två. Och då kommer datorn att ta en bild av ert skrivbord. Så att det märks inte att det händer någonting, men det gör faktiskt det. Sen så går vi ner här och sen så öppnar vi Paint. Sådär. Sen klickar vi på klistra in. Och då klistrar vi in den här bilden som datorn har tagit av skrivbordet alldeles nyss. Sen så vill vi ta bort allt det här som finns i bakgrunden. Och då klickar vi på markera. Så ni får så här. Och sen så markerar vi det som vi vill ha med. Gå gärna så nära bokstäverna som ni kan. Så att det liksom inte är massa vitt utanför, utan så nära som det går. Och sen så klickar ni på beskär. Och då får vi kvar det som vi vill ha. Sen är det viktigt att ni sparar. Så upp hit. Och sen håll koll på vart ni sparar. Har ni en mapp som är speciellt för bilden, spara den där. Annars spara på skrivbordet. Och sen så skriver jag ert namn och klass. Så vi leker att jag går i 7C. Spara. Sen är det en sak kvar ni ska göra. Och det är att ni ska lämna in den här till mig på It's Learning så jag kan skriva ut den till nästa gång. Så ni loggar in på It's Learning och sen så går ni till kursen som heter Bild. Min den här ser lite annorlunda ut, men ni går till Bild. Om ni går i 7C så går ni. Vi låtsas ju att jag gick i 7C, så då går jag in där. Här ute så finns det en mapp som heter Street Art Graffiti. Den klickar vi på. Sen här så finns det en uppgift som heter Skapa egen graffitibild. Och det är det som ni har gjort nu. Vi scrollar ner. Svar. Sen, ni behöver inte skriva någonting här i den här rutan. Det enda ni ska göra är att ni ska överföra den här filen som ni sparade alldeles nyss med er bild. Så då klickar vi på den. Bläddra. Ni letar reda på skrivbord. Där ligger den. Öppna. Och spara. Så. När ni har gjort det. Lämna in.
så är det klart. Vill man så kan man gå in och dubbelkolla här. Genom att titta. Här är den filen som jag har fört över. Och där är den. Då har ni gjort uppgiften. Om ni hinner får ni hemskt, hemskt gärna gå tillbaka till Graffiti Creator och sen testa och göra liksom en i färg. Så det gör ni likadant. Och ni skriver in och sen så använder ni färgen här eller de här. Att man drar upp och ner i de här för att få den färg som man vill ha. Ser ni att färgen ändrar sig här borta? Så kan ni testa de här olika liksom effekterna. Och är det någon, ni gör en bild som ni blir klara med, som ni blir nöjda med, då kan ni lämna in den också. Så man kan titta här till exempel. Det finns massor med grejer. Så. Då är det bara att ni gör samma sak igen. Ni trycker ner FN, print screen, lägger in i Paint och så kan ni föra över den också. Och har man lämnat in svar och man vill ändra det, då kan man trycka på redigera. Då får ni upp svarsrutan igen och så klickar ni på överför fil och så lägger ni till den i färg också. Om ni hinner. Så, då var det klart.